Här är Hamburg, Volksparkstadion, 61 000 åskådare, UEFA-cupfinal, Hamburgers Sportverein i helvitt mot IF Göteborg i blåvitt. Välkomna till halvannan timmes fotbollsunderhållning. Vi har hunnit 30 sekunder in i matchen och 0-0 står det förstås. Frispark för Göteborg, Stig Fredriksson, Tobias Nilsson, som alltså är med. Göteborg ställer upp helt ordinarie. Thomas Wernersson i mål. Nummer 2 Ruben Svensson, nummer 3 Glenn Hussein, det är Björn Nilsson i närbild där. Nummer 4 Conny Karlsson, 5 Stig Fredriksson i backlinjen. Mittfält 6 Tord Holmgren, 7 Torbjörn Nilsson. Och det var Ove Kindvall som suckade vid sidan. Ja, det måste man göra i det här läget. Torbjörn nickar här en boll som stryker repan. Målvakten Stein ut och gör en liten missbedömning på den bollen. Vi får det repris. Det är mycket nära redan här i början ett ledningsmål på Göteborg. Nummer 6 Tord Holmgren, 7 Glenn Strömberg, 8 Jerry Karlsson på mittfältet. Det där är Ruben Svensson som är väldigt högt uppe. Nummer 9 Torbjörn Nilsson, 10 Dan Corneliusson och 11 Tommy Holmgren. Och en frispark för Västtyska HSV. Hamburger Sportverein med Ulrich Stein alltså i mål. Nummer 2 Manfred Kalt, 3 Bernd Wehmeier, 4 Jürgen Grå, 5 Holger Hieronymus, 6 William Hartwig, 7 Thomas von Hesen, 8 Kaspar Nemering, 9 Horst Rubers, 10 Felix Magas och 11 Lars Hartwig. Wehmeier. Von Hesen görs ner av Tord Holmgren som gjorde målet i den första finalmatchen, det enda mål. Hude Sullevi, 1-0 till IF Göteborg som alltså leder den här finalen just med det målet. Första farliga inlägget, Robert och Hussein. Och bollen till Wernersson, Horst Robert. Honom får vi se upp med Kindvall. Ja, vi är mycket varnade för honom. En stor, stark kille som vi ser i bild. Och gjorde 3 mål i senaste ligamatchen och överlägsen skytteligavinnare dessutom i Bryran i Tyskland i år. Så att det är vi varnade för hans kapacitet framförallt i höjdduellerna och det är Glenn Husséns uppgift i första hand att tämja honom helt enkelt. Ja, TV-sportens fotbollskommentator, idag känner du extra mycket förstår jag, för du är i högsta grad inblandad i det här som manager i IF Göteborg. Du har levt med laget här i Hamburg. Ja, det har jag verkligen gjort och vi har jobbat hårt både spelare och ledare för det här och vi är väldigt glada att komma så här långt i den här finalen. En stor dag för IFK Göteborg och svensk fotboll i övrigt vill jag säga också. Och intressant ska bli att följa hur Göteborgs taktik som går ut på press och högt upp på plan kommer att stå sig här mot ett Hamburg som normalt visar mer än vad de kunde göra i Göteborg där man spelar lite fegt enligt många tycker. Första cigaretten nästan färdigrökt för Ernst Happel, tränare, matchare för Hamburg Sportverein. Jerry Karlsson mot Corneliusson. Jag har varit väldigt framgångsrik på sistone och gjort Göteborgskamraternas 5 senaste mål. 4 i cupsemifinal mot Halmstad och 1 i 1-0-matchen mot AIK senast. Det blir intressant att se också hur de skadade spelarna klarar sig. Skadade inom citationstecken. Tommy Holmgren, Torbjörn Nilsson och Glenn Hussein. De är alltså med alla tre. Ja, jag har testat samtliga här på ett par träningar nu dagarna innan och det är endast Torbjörn som har lite känning av sin hälskada. Men vi är givetvis glada att i Göteborg att de kan spela här. Det såg illa ut för en dryg vecka till. Hamburger Sportverein med all säkerhet ligamästare i år. Och ett europeiskt storlag den senaste 10-årsperioden. Vi vet ju vad västtysk fotboll står för. Det står att det här är det högklassigaste motstånd man överhuvudtaget kan leta fram. Corneliusson springer av i sidan. Har fått en smäll tydligen. Jag tror han har problem med skon. Fotnördet eller något liknande som har gått upp. Jag hoppas att det inte är värre. Strömberg blir av med bollen till Grå. De ersätter en avstängde Jakob i försvaret.
Ja, Corneliusson byter sko. Där såg ni honom i nederkant av bild. Von Heten. Väldigt snabb och kvick i rörelserna. Ja, många tror ju inför den här matchen att givetvis Hamburg ska börja med en riktig stormoffensiv här. Vi är väl lite rädda för det. Men Sven-Göran Eriksson, tränaren i Göteborgs taktik, går helt enkelt ut på att spela det vanliga spelet. Det vill säga att möta motståndarna högt upp, helst här uppe på mittplan, som vi ser exempel på här gång på gång. Kallt. Fram till Bastrup och så väggspel där. Kommer skott från Hartwig? Nej. Men nu till Kallt igen, här kommer inlägg. Den där inläggen som Robers är så farlig på, som är varnade för. Banan, gruvar har det kallat. Det är mycket populärt. Det är kallt, larvar ut bollen över Stipin. Landslagsback, den mest rutinerade spelaren i Hamburg Sportförening. 60 landskamper. Torbjörn Nilsson. En liten lekfull tur med det västtyska försvaret där, men det var med boll. Torbjörn bjuder på en fräckhet, det var matchens första tunnel om vi tittade noga där. Och det är väldigt bra att man lyckas med en sån sak, dels för sitt eget självförtroende och även för att motståndaren kanske får sig en tankeställare. Bastrup. Farlig boll. Nagas var framme. Ruben Svensson. Och ni märker att Hamburg av naturliga skäl spelar på ett helt annat sätt idag än vad de gjorde på Ullevi. Här sitter Frans Beckenbauer och tittar på. Och där är det vinkat. Och spelet går, säger domaren från England, George Courtney. 41-åring från Page Bank. Som har varit FIFA-domare i hem. Bör även borga för, tycker man, att det blir en fair match idag till skillnad från den puckna av Barcelona som var väldigt god, så ska vi väl hoppas att den här håller sig inom dagens domärken. Att engelska domare brukar vara duktiga på att sälja otroligheter, så vi ska väl hoppas på det. Bemeyer och Ruben Svensson klick fram och tar undan bollen för Memering. Kastar Memering. Kastar Memering i det läget. Agat och Memering med nytt inlägg då. Robes är där. Den här gången gör han som Ralf Edström gjorde tillsammans med Roland Sandberg på sin tid. Han nickar tillbaka för skott inom straffområdet. Ja, exakt. Och även om han nu gör många mål som vi sa tidigare, så förbereder han också många mål, typ som vi säger, Arne, genom att frispela med spelarna. Och det gör ju också att han blir väldigt oberäknelig för blåvitt försvar att hålla reda på. Man är inte riktigt säker på vad han ska göra. Allt. Holmgren som följer honom. Stig Fredriksson också. Nu blir det frispark. Fredriksson kastade fram benet och stoppade Kallt framfart. Där kom han oerhört starkt från den här Manfred Kallt landslagsbacken. Och nu kommer det ett nytt farligt inlägg. Ja, det är en liten tendens i matchen redan som vi ser. Hamburg är bra mycket mer på alerten framåt och pressar här fram till det frispark för anfall gång på gång. Göteborg har lite problem nu. Wernersson ut. Hotar undan. Nytt inlägg. Nej, Bemeyer föredrar att spela bakåt och så bygger man upp ett nytt anfall. Grå och kallt. Kallt som man inte får stå i. De har inlett charmant. Hartwig. Ingen frispark. Glenn Strömberg. Torbjörn Nilsson. I djupled, bra passning. Offside. Annars ser det inte så dumt ut, måste vi säga. Det är helt viktigt att det är offside idag som möjligt den här gången. Blåvitt chanser idag är när Hamburg ligger på, som vi alla förstår, kontringar. Här har vi mycket starka spelare, inte minst Torbjörn Nilsson, Tommy Holmgren. Hussein till Wernersson. Glenn Hussein, ni ser att han är lindad på högerbenet. Det är väl ljumsken. Och han fick en smäll i senaste matchen och landade lite olyckligt och fick en liten bristning i ljumsken. Ömmar lite, men han har testat att han kan gå för fullt då.
spelare. Han är oerhört viktig ikväll. Just med tanke på Roberts styrka i luften. Tio minuter exakt har vi spelat av den första halvleken. Hamburg Sportverein äger bollen, äger matchen. Men det står fortfarande 0-0. Hartwig, Peter. Ett kombinationsspel som ni märker, men en bra brytning igen av göteborgarna och det är Holmgren. Eliusson. Fredriksson går på lite väl högt upp kanske. Och Bastrup försöker rita Hartling på nytt. Strömberg bra. Det kommer Holmgren ut till Glenn Strömberg igen. Sista Göteborg. Vi ser lovande respektlöst ut Göteborgs spel. Blåvitt spelare lyser av självförtroende kan man säga. De här framgångarna i cupen har gjort att man spelar med stort självförtroende. Det är också nödvändigt. Hartig nickar undan. Jari Karlsson satsar på skott. Jag tror inte att det är någon större fara att Göteborgs spelare i det här fallet på något vis ryggar tillbaka inför de här storheterna. Utan sett om det är ett optimistiskt ungt lag som säkert kommer att kämpa här till sista droppen. Förutsättningarna för matchen. Hamburg vinner årets UEFA-cup av laget besegrar Göteborg med 2 mål eller mer. Vinner Hamburg med 1-0. Ja, då blir det förlängning 2 gånger 15 minuter. Och är det fortfarande oavgjort då får finalen avgöras via straffsparksläggning. Det är 5000 svenskar. Vi tar det inslaget emellanåt. IF får kämpa på. Det är Hartwig, Magas. Och Memering som kommer nu. Holmgren missar. Memering igen. Fin dragning. Och Holmgren kommer tillbaka en tredje gång. Och får bollen till hörn. Kaspar Memering. Brotta här i bilden. Som normalt rött här. Kommit in nu på grund av att Jakob fick ut kort i Göteborg och har den med 2 gula kort avstängd för den här matchen. Memering slår hörnan. Mycket bra slaget. Det var väldigt farlig nick. Det var fattig här. Där var Blåvitt för far lite nonchalanta. På hörner och frispark från Durit så måste varje försvarare ta sin respektive motståndare. Här kommer Kommin Karlsson lite snett som vi ser och han är ganska så fri här till. Lång boll mot Roberts. Skickligt nernickat till von Hesen som sätter fart, väldigt fart. Roberts igen. Nu ser det farligt ut. Grå, kallt. Bastrup. Då får vi andas ut ett tag. Happel, Ernst Happel, som alltså är tränare i Hamburgers Sportverein, sa att vi ska attackera från start. Och vi ska attackera så att göteborgarna inte ens ska kunna hinna hämta andan mellan attacken. Och så har det nästan varit nu på typ. Björn Nilsson. Hartwig. Stig Fredriksson. Mot Corneliusson. Geronimus och Ulrich Stang. Snabbt till Wehmeier. Magat, speluppläggaren. Och Wernersson mycket bra. Går han ut och fångar bollen framför nosen och Bastrup och Rubers. Framför nosarna från en gemensam nos. Geronimus. Det är Libero. Det är en aktuell också han. Wehmeier. Inte mindre än 9 av de 11 spelarna i Hamburgers Sportverein är med i den 40-mannatrupp som
Men dessutom får kaptenen Berwald nomineras till VM. Tord Holmgren bryter på nytt. Det är lite oroväckande ut. Hamburg, till skillnad mot Göteborg, angriper som vi ser väldigt mycket ut på kanterna för att där komma loss och slå sina bananinlägg inte mer. Här kommer det igen. Och ännu en gång så är det Hasvik som förlänger bollen med huvudet tämligen omarkerat mitt i Göteborgs straffområde. Ja, just det är ju Hamburgs styrka att med ett nickar och annat på inlägget ta sig fram. Och vi är varnade för det och det är lite oroväckande som sagt att de kommer fram så pass lätt som det har varit några gånger här på kanterna. Och just nu vinner som ni ser Hamburg varje närkamp. Det är inte bra ut här. Snubblar nog på bollen så det var alltså ingen oförutsett. Och det ser tyvärr ut som ljumskskadan har gått upp här på Glenn Hussein. Och det är ju väldigt olyckligt naturligtvis. Det var väl närmast det vi var rädda för här, att någon av de tre skadade spelarna av Glenn Tobin Nilsson och Glenn Hussein skulle få känning av sin skada. Och nu är tydligen på fallet här. Glenn Hussein kryper av gräsmattan. Det är nog högst troligt att vi har sett Hussein i spel för sista gången i den här UEFA-cupfinalen. Det där ser riktigt allvarligt ut. Vi spelar alltså Göteborg igen då med reducerat manskap. Ni minns hur det var på Ullevi. Då spelar de ett tag med 9 man. Och det fanns bra. Då spelar de med 10 alltså. Glenn Strömberg är bland annat. Torbjörn Nilsson. Glenn igen. Och Stein. När man tittar ner mot Glenn Hussein till så märker man att han har väldigt ont. Grimaserar. Kan inte röra högerbenet ordentligt. Han heter. Här kommer Grå. Spelade ytterback senast, innerback nu och en bra brytning av Göteborgarna. Jerry Karlsson. Ja, vi ser nu också nummer 13, Glenn Schiller i Göteborg. Värmer upp och det är ganska så soligt att det kommer en byte här tyvärr redan i början. Corneliusson till Torbjörn Nilsson. Mycket bra. Men vändningen går inte riktigt. Glenn Schiller, den ständige inhopparen i UEFA-cupen. Mycket lyckosam inhoppare dessutom. Men det går inte med Hussein TV nu som kommer in som spelare. Och så är det naturligt att Ruben Svensson, högerback, går in som stopper för Hussein. Och att Tille går in till högerback. Offside i vinkat. Glenn Schiller kommer in i matchen efter 19 minuter. Glenn Hussein borta alltså. Det är naturligtvis ett avbräck i matchen mot Horst Ruben. Och precis som du sa innebär det att Ruben Svensson tar över ansvaret in i mitten av försvaret. Medan Schiller blir högerback. Ruben Svensson där. Det är sitt första ingripande mot Ruben. Jag vet att Ruben Svensson är en av våra tre absolut bästa, jämte Torben Nilsson, Glenn Hussein, Ruben Svensson. Det är de tre starkaste på huvudet i Göteborg, så att det ska säkert kunna gå bra det här ändå, även om det som du säger, Arne, naturligtvis är ett avbräck. Men det har hänt tidigare att folk har kommit in och spelet har fungerat ändå, så låt oss hoppas att så är fallet också idag. Von Heesen. Dick Fredriksson, iväg med bollen nu då. Ja då. Märker att det han borde få för att han väldigt disciplinerad, skicklig, rörlig.
på att göteborgarna får springa kolossalt mycket utan att komma i kontakt med spelet. Där får de boll gratis. Kommer Holmgren. Fin boll ner till Torbjörn Nilsson som drar direkt på volley. Det är inte alls dumt. Det är mycket bra uppfattat att Tommy Holmgren som spelar Torbjörn Nilsson här i del. Och kan ta en liten chans, men det är helt rätt. Hur får det bli så här? Går det så går det, och det är inte alls dumt volleyskott, men det går lite på sidan. En svår boll för målvakten med sina tuffar här. Så det är inte långt bort än. Det är bara någon halv meter ifrån bortre stolpen. Så full fart på andra hållet då. Holmgren, Jerry Karlsson. Och så Schiller. Jerry, bra, till Strömberg. Och det där måste vara ett tidspark. Nej, nu man låter det gå vidare. Med tanke på att Göteborg alltså har bollen i befittning fortfarande, den så kallade fördelsregeln. Schiller då, ett inlägg som inte kommer rätt. Fin David von Heten till Robert. Robert, Schiller. Robert håller undan stans. Offside. Offside vinklar på den snabbe kicke dansken Grill, Lars Batten. Och en mycket farlig spelare. Han har något av en fri roll. Han spelar alltså både vänster och höger forward kan vi kalla det. Robert håller som regel till i mitten och sen är det upp till Batten för att fylla upp på den kant där det finns utrymme helt enkelt. Vad vi också kan fråga oss här i matchen är ju vad det här innebär så länge resultatet är 0-0. Givetvis bra ur Göteborgs synvinkel, men kan ju också innebära att den här publiken som här idag 60 000 stort sett kräver att deras hemmafavorit ska vinna kan, om det här fortsätter ett tag till, börja att vissa på till sina, det vet vi. Ja, de fortar naturligtvis ett mål av Hamburg snart. Det har gått 22 minuter. Av Schiller. För en evigt arbetande Holmgren som har fått ett knä, ett lår, en fot i vägen i nästan alla sammanhang. Det gör oss. Kallt. Lite i arbete. Ruben Svensson. Jerry Karlsson, Corneliusson, och så springer Torbjörn, men den där passningen hade väl inte en jätteuven kommit upp. Magat. Heten. Behmeier. Och Heten igen. Kallt. Nu kommer inlägg mot Robert. Som är där. Wernersson långt, långt ute. Och då gjorde han ju rätt sig fram. Fick undan Robert på det sättet. Thomas missräknas något på bollen. Den är mycket hög och det är faktiskt ingen chans för någon av spelarna att nå den bollen. Vi ser det här också. Det är farligt. Men farligt är det ändå som sagt. Kallt här var det som slog det här höga, långa inlägget. Kallt är för övrigt en spelare fått mycket kritik här på sistone. Bland annat för sitt spel i Göteborg där han många gånger kom till korta. Och även i sista Bundesliga-matchen då han inte alls var bra. Men idag börjar han visa lite av det gamla jag. Det vill säga att offensiv försvarare som vi kallar om. Ökerkom. Ger ifrån sig det där lilla molnet. Och genast varnar stiken för att spelet kan avbryta. Det är sånt här upprepa. Vid Fredriksson. Bastro. Och Bastro får bollen på nytt. Här kommer inlägg. Ruben Svensson håller rundan första gången. Får Holmgren. Gång nummer 2 och 3. Ny rökbomb från läktarplats. Samtidigt som Torbjörn Nilsson slår en lång, underbart fin boll till Tommy Holmgren. Corneliusson i mitten. Bakom kommer Jerry Karlsson. Här kommer ett skruvat långt fint inlägg till Corneliusson. Ja! Skjuter i mål!
mycket snyggt. Jan Corneliusson. Fantastisk öppning, och det är just det här vi har suttit och det gick knappast våga säga som ni förstår. Det här målet innebär, som alla förstår, att Hamburg måste göra tre mål. Och dessutom, alldeles säkert, får de en knuff och i självförtroendet här. Enorm frisan här igen. En vilket fräckt inlägg av Tommy Holmgren, och målvakten inte räknar sig helt exakt. Det är en boll som går 2-3 meter ut från målvakten, och det är en klar målvaktsroll att inte gå ut och ta den bollen. Det är mycket bra de som leder som att få in den på högt mål. Det var hans sjätte mål i rad för IFK Göteborg. Ingen annan gör mål där nu. Det stämmer. Efter 26 minuter, 1-0 till IFK Göteborg. Det är sant. Det är 2-0 sammanlagt i UEFA Cup-finalen. Och just det här att man räknar målet dubbelt gör ju också en extra grej. Ja, det är som du sa. Nu måste Hamburg göra tre mål. Och här kommer Torbjörn Nilsson. Och här kommer målvakten ut felaktigt igen. Och Hieronymus får kämpa till sig bollen. Slänger han en blick mot målvakten. Ja, han har verkligen uppträtt lite konstigt här, Ulrik Stein. Kommer på, antingen går han inte ut eller också går han ut i fel ögonblick. Ja, det där var ju helt fantastiskt. Och precis det som han i sina vildaste hänsynsdrömmar hade hoppats på. Det är långt kvar. Det är 20 minuter kvar av den här halvleken. Det är 45 minuter till. Ja, de får gärna gå snabbt. IFK Göteborg har alltså 4-5 tusen på läktarplats. Jublar och skriker nu. Och Wernersson kan ju långt plocka ner den här bollen. Hans Wernersson. Jag hoppas som sagt det är ju just att det som hände vid målet, att Göteborg har ju här legat under spelmässigt helt klart. Men det blir kontringchanser, och med långa bollar på i det här fallet Tommy Holmgren från Torbjörn eller Torbjörn, så kan vi ta fram i många gånger tunna försvaret i slutet. Torbjörn Nilsson igen, en boll från Corneliusson den här gången. Torbjörn sin nästa härliga teknik och balans. Håller undan. Spiller får inte upp bollen, men Holmgren är där och kan det bli växelspel, och blir det också, men Holmgren kommer inte till skott. Nytt inlägg istället. Torbjörn Nilsson. Hörna för Göteborg. Ja, det är udd i blåvitt anfall som vi ser. Många gånger som Holmgren, som är något av sitt livsform, som tar till lopp på vänsterkanten efter växelspel i det här fallet och slår de här svenska bananinläggen. Det är farliga hela tiden. Torbjörn Nilsson. Ruben Svensson högt upp också. Bastrup. Svensk frispark. Ulrik Efterstängar. Ulrik Fredriksson. Väldigt ut. Ser fräsch ut. Inlägg då, Torbjörn Nilsson förstås. Den knuffar en västtysk försvarsspelare i ryggen, tycker domaren. Torbjörn Nilsson i närbild. De västtyska tidningarna får det här att han är klar för Kaiserslautern. Det är Kindvall vid bättre. Ja, det kan vi dementera, men det ligger en hel del sanning i att Torbjörn har idag förklarat vilken sätt vi får stanna för Kaiserslautern. Så vi får efter den här finalen tala med den riktigt bästa. Magat. Kallt igen. Den fina göteborgska forecheckingen. Behmeier. Kallt. Kommer väl inlägg då mot Robert. Han kommer inte fram. Jag ska lägga märke till, precis som du säger Arne, hur Blåvitt hela tiden stressar bollhållaren och täcker upp hela tiden. Och det gör det hela mycket svårt för Hamburg att hitta några fria ytor att spela på. Man försöker här som vi ser att bredda spelet, spela ut på kanterna, och det är naturligtvis rätt medicin. Det går inte tillräckligt fort för att överraska Göteborg. Upp i ryggen tycker jag, inte domaren. Strömberg på bollen.
Corneliusson kämpar ju storartat där. Får bollen till Torbjörn Nilsson. Får Holmgren. Ja, vilket tremanna anfall i IFK Göteborg. I Corneliusson, Torbjörn Nilsson och Tommy Holmgren. Enormt starka och farliga. Trots allt att Hamburg äger bollen. Har grepp om spelet större delen. Det är ju de här tre killarna som ställer till med de stora farliga. Här är Jari Karlsson. Ner till Torbjörn Nilsson. Han har sprungit mycket redan. Inte visa tecken på någon skada på det. Vi har han. Jag vet inte, det här är nummer tre i bild. Bernt Wehmeier. Uttryckte lite nöj över det där, men det är helt riktigt dumt. Givetvis förstår vi att ju längre tiden lider här så tryter tålamodet som Hamburgs spelare. Och samtidigt ska vi väl lägga märke till att Blåvitt tar det lite lugnt nu. Man har ingen anledning att skynda på i de här fasta situationerna. Två göteborgare och Torbjörn Nilsson och räddning på mållinjen. Torbjörn Nilsson med vänster. Två göteborgare fria i mitten. Ruben Svensson och Torbjörn Nilsson. Räddning på mållinjen av just denne V. Meyer vi talar om. Långt inkast nu från Glenn Strömberg. Trodde jag, ja. Det är många som trodde. Holmgren snubblar omkring. Lyckas med sin tunnel efter många om och med. Och det är det hörna. Nej, det var nära. Det är helt klart att Hamburg spelar rätt rättare om situationen här. Man gör misstag som man normalt inte gör. Efter 32 minuter spel av matchen. 1-0 till IF Göteborg. Bastrup. Rakt in i straffområdet. Och Conny Karlsson med det långa högerbenet får ut bollen till Inka. Det var en fräck rum. Hörna. Hörna, naturligtvis. Ja, det är mycket bra gjort. Det syns att det måste hända någonting explosivt. Det måste rycka fram med fart som tyst att Bertus gjorde här. Bertus har skapat luckor. Hörnan alltså ifrån höger. Det finns upp för nytt. Det var en ordentlig höjdare. Och ingen hörna den här gången. Domaren såg mycket väl placerad. Och Wehmeier har anledning att protestera på nytt. De har anledning att protestera på nytt. En rökbomb på läktarplats som väcker viss uppståndelse på nytt. Utanför bild. Ja, det står klart och tydligt i UEFA:s bestämmelser att det här är förbjudet. Och det har varit ett flertal fall när den arrangerande klubben har fått böta efter den här typen av matcher när man slänger rökbomber och liknande. Tillspark för Hamburg. Magas har satt. Bastrup sätter fart. Bollen mot Robers. Som går upp. Men inte träffar riktigt och går upp för tidigt tycker domaren. Det är bra. Och Robers, 31 år gammal. VM-center kanske för Västtyskland. Snart 35 minuter spelare. Jag tror att du med intresse följer klockan framför. Corneliusson. Tommy Holmgren. Kvick i steget. I uppfattningen. Jerry Karlsson. Som inte får träff på bollen ordentligt. Och heten då mot Stig Fredriksson. Agat. Kämpar vi igen tillbaka. Tommy Holmgren den här gången. Hartvig. Lång boll till von Heesen. Väldigt skicklig nedtagning. Bastrup och Ruben Svensson skyddar till. Och står i vägen för inledningen. Och lägga märke till hur Blåvitt spelare mycket gärna hjälper varandra i det här fallet. För det är två stycken som angriper. Och det är mycket det taktiken går ut på. Så kallat press med understöd. Grå. Wehmeier. Ruben Svensson. Som inte vågar ta den där bollen förrän nu. Conny Karlsson långa benet igen.
stark press mot göteborgarna nu som ni märker. Magat. Kall. Tommy Holmgren är där och attackerar hela tiden. Magat på nytt. Bra spelat. Men också mycket bra av Ruben Svensson. Torbjörn Nilsson. Bra med Kall. Spelar hur mycket skickligt till Fredriksson som kommer i full fart där ute. Bra inlägg igen. Som målvakten inte riktigt hänger med på. Rysta. Lennart Grönberg. Slutspark för Hamburg. Starkt av Conny Karlsson som inte slår undan bollen i panik i den situationen utan för undan bollen och spelar den vidare. Tempot har stegrat. Geronimo. Från Hesen. Bra brytning av Schiller. Avvaktar sedan. Borten från Hesen. Spelar bakåt på nytt. Hamburg söker och söker. Men har inte hittat några riktiga blottor ännu. Kallt igen. Mycket spel på tvären, det märker ni. Torbjörn Nilsson rusar till. Geronimus igen. Och nu då? Offside. Göteborgs försvar, i det här fallet Conny Karlsson, tar alltså ett par steg upp för att ställa vattnet i det här fallet offside. Det var inte mycket, men linjemannen reagerade direkt. Linjemannen kommer också ifrån England. Det är Richardson. Länge tummar, tror jag. Man får säga nämligt. Inte längre offside nu på göteborgarna, direkt utspark. Utspark för han. 37 minuter spelade av första halvlek. IF Göteborg leder med 1-0. Och bortaplan. IF Göteborg är det enda laget i Europacupen som är obesegrat. Har alltså inte förlorat en enda match. Hamburg har ju förlorat 5 matcher i UEFA-cupen. Och här sitter han, sin gamle tränare. Ja, jag känner honom väl och normalt sett ser han bitter ut. Men jag tycker mig se att det ser ännu lite tråkigare ut den här gången. Nej, tappet. Jag var väldigt glad den gången när Feyenoord vann Europacupen tack vare att Ove Kindvall tog in ett mål i förlängning. Bastrup. Ruben Svensson. Conny Karlsson. Inte så bra kanske, det är kallt och Bastrup igen. Conny Karlsson reparerar så. Cornelisson håller ifrån sig fint. Det måste bli frispark om han inte får fortsätta, nej. Det är frispark. Det är lite synd det Uruguayen säger här, att han hade domaren släppt det här den här gången så nämligen Tobin Nilsson helt ren på höger sidan. Möjligt att Don hade kunnat få över bollen dit, det var lite synd. Jerry Karlsson lyfter mot Torbjörn Nilsson. Ulrich Stein kommer rätt den här gången. Det är folk igen som kommer med all sin kraft i den här. Här är Göteborg klart konditionsverkande spelare. Till att de kan gå för fullt i 90 minuter och mer om det blir otroligt verk. Det visade han ju inte minst i matchen på Ullevål. När han i kontinuiteten orkade fram och göra 1-0. Efter att ha varit i fint läge 2 gånger tidigare under matchen. Men inte där han var. Inkast för Göteborg. Det är helt klart att Hamburgs spel inte riktigt stämmer. Man broderar som vi säger ganska så snyggt vid flera tillfällen. 2-3 pass som stämmer, men det sista lilla pricken över iet med i form av passning till någon fristående, den kommer bara inte. Den gör han Eriksson med glasögonen. Tränare i IF Göteborg sedan 3,5 år tillbaka. Kan, om det här håller sig, bli Sveriges framgångsrikaste klubbtränare genom tiderna. För det här är den största svenska framgången någonsin som är på gång i klubbsammanhang. Och positivt är också de reaktioner vi hör i Göteborg när vi är ute och reser. Det är alltså många av våra matcher som har visats på TV här i Europa.
Och det allmänna omdömet är att det är verkligen trevligt att se ett lag som vågar spela sitt spel både hemma och borta och dessutom ofta gå på offensiv och göra mål. Och det är vi naturligtvis tacksamma och glada över. Ja, det har varit fotbollspropaganda i väldigt många fall. Fint inlägg ur svårt läge och Thomas Wernersson gör en briljant räddning. Det är annars som vi ser i bild Roberts mycket väl framme. Och det är tur att Thomas, som är en smidig målvakt, orkar med att sträcka sig sådär. Mycket snyggt. Ja, det var väldigt bra gjort. Och vilket underbart fint inlägg ur den svåra situationen av Kaspar Memering. Ruben Svensson rycker fram och får undan bollen. Det är Glenn Strömberg där. Oj! Ja, det var en tunnel. Glenn uppfattar här inte hur Torbjörn är i offside-läge och tvingas gå tillbaka och därav det är felfärset. Ja, måste det här hålla första halvlek ut till att börja med. 4 minuter kvar av den. Glenn Strömberg uppvaktar. Wehmeier och Tord Holmgren, och Wehmeier kommer loss med det där inlägget och Roberts har satt. Nickar bakåt. Och där kommer skott på volley av Jimmy Hartvik. Ja, det är ett svårt läge. Han får hela tänjat och får hela foten under bollen och då blir det en mycket, mycket hög lyra. En gång fick vi klart för oss hur farligt det är ändå när Roberts kan nicka ner bollarna i straffområdet. Corneliusson. Man spelar lite farligt onekligen i Hamburgs försvar och Corneliusson är ju naturligtvis stärkt av sitt mål verkligen på alerten här nu och springer på allting. Minsta chans som uppar sig. Hartvig. Wehmeier. Det är framförallt här på vänsterkanten som Göteborgs försvaret rullat upp och så Conny Karlsson kommer i exakt rätt ögonblick igen. Conny har storspelat. Torbjörn Nilsson kommer rätt där också. Och springer Schiller på högerkanten. Och Jan Strömberg uppfattar det. Eller Jerry Karlsson. Jerry gör det. Här kommer Schiller. Och Corneliusson in mot mitten. Lång boll istället bort till Jerry Karlsson igen. Så bakåt kan han spela och gör det också. Till Tommy Holmgren. Tommy tillbaka till Jerry som kan spela Fredriksson. Och Fredriksson då. Mot Torbjörn Nilsson. Ingen offside. Schiller. Nytt inlägg. Tommy Holmgren har rusat fram. Och det känns ju ganska skönt när göteborgarna befinner sig på den där delen av planen. Strömberg kommer inte fram. Ska vi se om Hamburg kan kontra för första gången i matchen. För första gången som de är lika många göteborgare som Hamburg försvarare. Men Ruben Svensson och Glenn Schiller reder ut det där. Bollen är ute och det är inkast för Hamburg. En minut kvar av den första halvlek. 1-0 till IFK Göteborg. Bastrup. Spiller igen. Lång boll mot Torbjörn Nilsson. Men framförallt mot linjemannen. Och givetvis är det som vi alla förstår väldigt viktigt att det här står sig. Tiden arbetar nu verkligen för Göteborg. Och tendensen är fin i matchen nu. Till skillnad från första kvarten så har Göteborg mer och mer kommit in i spelet. Även om Hamburg som sagt tar sig fram riktigt snyggt flera gånger så är det ytterst sällan man lyckas skapa någonting direkt målfarligt. Och det är tecken på att det blåvita spelet fungerar här nu. Försvarsmässigt alltså. Nu då? Ja, Strömberg kom emellan. Det var en riktig rökare han fick på Bastrup. Så har domaren tecknat för frispark för Hamburg. Som kallt ska lyfta in mot Roberts. Och det är kanske det sista som händer i första halvlek. Och måste det nu inte hända något obehagligt. Ja, särskilt långt borta var det inte. Det är mycket farligt. Robert koncentrerar sig här på Roberts som vi vet är farlig. Och det är gång på gång Jimmy Hartvig nummer 6 som kommer fri.
Den här gången väljer han att skarvnicka bollen och den är bara någon meter utanför Thomas Svensson stolpe. Första halvlek över. Och som vi alla förstår ett mycket trevligt resultat i och med de 1-0. Det är väl precis det här Göteborg har önskat sig. Det sätter press på Hamburg. Tvingar dem ännu mer att spela. Vi hade ett tillfälle här där Torbjörn skjuter och de räddar på mållinjen. Det är det näst farligaste som har hänt i matchen. Och givetvis vore ju 2-0 en kalldusch för Hamburg. Men låt oss inte gå händerna i förväg utan konstatera att läget är helt under kontroll ur svenska ögonsätt så här långt. 1-0. En tillräcklig kalldusch kan jag tänka mig för Hamburg. Dan Corneliusson i den 26:e minuten, eller den 25:e om ni så vill, på en frispelning från Tommy Holmgren ifrån vänster. Det målet lär ni få se igen under kvällens lopp. Det har varit ganska tyst på Folkparkstadion i paus. Spridda busvisslingar. Ett chockat Hamburg. Och en chockad publik skulle jag tro. Hamburg, serieledare i västtyska ligan, ligger under i UEFA-cupfinalen mot IFK Göteborg med 1-0. Och Dan Corneliusson har alltså gjort det igen. Den yngste spelaren i Göteborgslaget, 21 år gammal, var det alltså som på det där fina sättet som ni såg nyss slog in 1-0 på Tommy Holmgren. Inåtskruvade passning efter 25 minuter spel. Nu är det 45 minuter kvar att spela. Och reglerna i Europacuperna är lite lustiga när det gäller mål hemma och borta. Så att när Ove Kindvall säger att Hamburg måste göra 3 mål för att vinna matchen så är det faktiskt sant. Ja, det är det. Borta mål, det vill säga det de har gjort här idag, räknat dubbelt. Det vill säga att skulle nu Hamburg gå upp och göra 2-1, vinna med 2-1, så har ändå Göteborg i form av borta målet där. Gått vidare och vunnit finalen helt enkelt. Trots att alltså sammanlagt står 2-2. I tittar på lunden så vinner Göteborg om Hamburg alltså vänder på det här och vinner 2-1. En leende Conny Karlsson, lagkapten för IFK Göteborg, för in sina trupper till den andra halvleken. Nu ska vi se, det blir intressant se om det är några förändringar i det västtyska laget till att börja. Ja, många frågar sig här, vi vet att Beckenbauer sitter på bänken och en. Enda sak skulle jag säga, en av få saker som han saknar, det är just en UEFA-cup-vinst. Så att det är inte alldeles omöjligt att en kappel i bilden här kastar in Beckenbauer i andra halvlek. Vi får väl avvakta någon 15-20 minuter till att ut. Beckenbauer har vunnit Cupvinnarcupen, Europacupen, VM och EM och ligatitlar. Han sa i en intervju idag i den västtyska televisionen att får jag vara med och får Hamburg vinna så blir det min 19:e stora. Det är inte dåligt. Franz Beckenbauer i bild. Annars vad som har imponerat mest på mig i Göteborgs spel första halvleken är att man trots att man har legat under ganska så konstant bett från Hamburg har förmått att lugna ner känslan, att inte förivra sig utan hålla i bollen och spela klokt i staden. Det är bra gjort under kontrast. Willett går iväg bollen till Holmgren. Tommy, lång boll som Geronimus stoppar upp. Corneliusson är där. Torbjörn Nilsson är där. Bra spelat till Tord Holmgren. Corneliusson in i mitten. Geronimus. I väg. Ja, det blir 45. Väldigt jobbiga minuter. Inte bara för spelarna där nere på planen utan också för oss. Och för det. Fortfarande så spelar Hamburg som vi ser väl våghalsigt i sitt eget försvar. Vi vet om att deras bakre försvar är lite av akilleshäl hos Hamburgarna. Det gäller att försöka sätta ett rätt på dem där nere så kan det hända saker. Det har varit ett par tillbud som Hamburgarna har ställt till med själva. Torbjörn Nilsson. Corneliusson. Hartwig. Som var den spelare i Hamburger Sportverein som skapade de farligaste tillfällena i den första halvleken. Framåt alltså. Tord Holmgren jobbar på två västtyska spelare. Ligen Svensson nickar undan. Glenn Strömberg. Jerry Karlsson. Hartvig kommer emellan.
Vi får nog räkna med en liknande Hamburg sett här i början av den andra halvleken. Vi såg i början av den första. Nemering. Kallt. Uppfattar direkt av Tommy Holmgren. Bra gjort. Kallt lämnar sin backplats där faktiskt, att Holmgren blir fri bakom. Men han får inte till sparken mot Torbjörn Nilsson som han ville. Jag vill också förmoda att en tappel Hamburg tränare i det här läget i halvtid har gett till sina lite annorlunda order. Det vill säga att spela mer längre bollar för att försöka komma runt lovigt försvar. Inte minst på kanterna i längdriktningen. Conny Karlsson tacklar och tar bollen i exakt samma skede. Och det var ju perfekt. Den där igen. Strömberg håller ifrån sig, men håller ifrån sig på ett oskyldigt sätt. Och det är frispark för Hamburg. Som redan är lagd. Kallt till Bastrup. Och så tar de position in i straffområdet igen. Och där är Robert. Och där är Ruben Svensson. Och Robert stickar. Som vi ser, och det är på gång mycket farligt. Misslyckas en sån där passning, i det här fallet från Grå, så är Corneliusson helt fri. Jerry Karlsson och Conny Karlsson, tvillingbröderna i samarbete. Två brödrapar i aktion i Göteborgslaget. Bröderna Holmgren alltså, och tvilling Karin Karlsson och så Torbjörn Nilsson. Såg ni vilken upplysning han hade? Vi har en typisk Torbjörn-sak strax innan när han helt enkelt vänder bort, som vi säger på fotbollsspråk, nummer 3 Jürgen Grå som attackerar. Han lägger helt enkelt bollen, går runt den och tar bort motståndaren och fortsätter. Det är han mycket duktig på. Skjuter Jerry Karlsson härifrån? Vi har Jerry Karlsson bland annat som skjut. Dessutom Tommy Holmgren som är vänsterfotad. Vi ska se här. Jerry Karlsson spelar vidare. Ja. Tommy Holmgren. Och det är hörna för Göteborg. Ja, den där frisparksvarianten såg vi i morse också på den. Exakt. Jag skulle just komma till det. Det är en ny inprövad frispark. Den går alltså ut på att spela bollen i sidled till Jerry Karlsson, som sen tar spelaren till Tord Holmgren, som direkt ska skarva ut den på högerkanten till Torbjörn Nilsson, precis som det gick till den här gången. Här kommer hörnan. Ruben Svensson. Bra upp där. Ja, du sa det redan i första halvlek. Han är en av Göteborgs främsta huvudspelare. Ja, det är han. Dels lång, dels är han stark faktiskt. Och har en bra vrispänn. Hartwig lyckas med en och en halv tunnel. Och så kommer skott ifrån Magat. Och det är kanske också något nytt som Hassel vill pröva. Skott som gör att det kan bli returer. Det är ingen tvekan om att Hamburg måste pröva något lite. Kolossal starke Conny Karlsson håller undan och spelar undan. Och Torbjörn Nilsson på bollen. Lämnar fel till Hieronymus. Ber om ursäkt. Och ser oss där. Och får se hur Robert här klagar på den och säger om avvinkningen, vilket är obegripligt. Han är minst 6 meter offside i det här fallet. Hade det varit 5 hade han fått klaga. Okej. Minuterna tickar undan. Jag tror att givetvis hur publiken, som ju är ganska så stilla här mot normalt, hur länge man liksom accepterar det här. Vi är ganska säkra på att de ska börja att vissla, vilket börjar lite smått här nu mot Kristina. Det skapar naturligtvis ytterligare press, fysisk press på andra utdelar.
Där är det alltså 55 000 Hamburgsupporter och 5 000 Göteborgsupporter. Och man hör mer av göteborgarna för närvarande. Ubers. Karlsson och Ubers. Ruben Svensson, Jerry Karlsson. Grå går fram väldigt bra där. Överraskar göteborgarna. Bastrup kommer inte förbi. Och vid inlägget så står göteborgarna välplacerade också. Tommy Holmgren. Bollen balanserade på kritsträcket. Kallt sätter fart. Kommer inlägget nu. Ja, det går inte fram utan Ruben Svensson drar undan bollen. Ja, nu sätter Hamburg press på göteborgarna nu på nytt, men misslyckas med en passning där. Och Torbjörn Nilsson snurrar upp Magath och det står härliga till. Så en överraskande boll till Corneliusson. Corneliusson behåller bollen och får frisparken då. Blåvitt spelar verkligen bra här. Vi ser Torbjörn Nilsson först som når Dan Corneliusson. Dessutom så fyller Tor Holmgren upp ute på högra kanten. Och det är uppfallande att han och de övriga orkar att även offensivt springa så mycket som man gör i tomrum utan boll. Jerry Karlsson långt där utifrån. Torsas. Och klipper till. Det går åtminstone 30 sekunder. Jerry Karlsson. Äldre och tvillingbröderna. Jag tror det skiljer en kvart mellan dem. Det var en rätt lustig historia när de där tvillingbröderna blev IFK Göteborgare. När IFK Göteborg åkte ner för att värva Jerry Karlsson. Och så fick de se att det fanns en annan Karlsson också som var ganska bra. Och så tog man bägge två. Tommy Karlsson. Det har ju blivit något av succéman. Inte minst under den här UEFA-cup-sessionen. Tommy Holmgren, långt nere. Svingar till sig en hörn. Tommy Karlsson som vi nämner med 4 i Blåvitt. Den spelare som håller den jämnaste standarden. En mycket bra defensiv försvarsspelare. Som regel alltid på rätt plats. Mycket stark i man-mot-man-situationen. Hörnan kommer här. Torbjörn och Stein. Och Stein gick ut med bollen. Som det bara gick. Och Tor Holmgren. Vi märker att Hamburgsspelarna har väldigt bråttom. Lite stressade. Av många orsaker just. Inte minst då av Göteborgskamraternas fina uppehållande spel. Jerry Karlsson igen. Nu börjar göteborgarna få applåder också från Hamburg-publiken. Så det är ett tecken på att nu börjar tålamodet tryta på läktarplats. Farligt. Bastrup. Wernersson är ut och klarar. Vi ser det här helt klart som vi var inne på tidigare, att Hamburgs taktik är ändrad i den här leken. Man försöker nu med långbollar att komma nedanför Blåvitts försvar. Och det är från och till ganska så halvskapliga chanser man skapar med det här, men ingen direkt målvakt. Torbjörn bröstar ner bollen. Holmgren, Tommy. Ser Torbjörn springa i djupled där, ja. Det är flaggat för offside där, helt viktigt. Kom för djup. Då är det Hartwig som är på sparkar på Torbjörn. Men de var goda vänner i situationen efter. Inga oskyldiga takter i matchen. Vi skulle vara väldigt glada och tacksamma för. Tor Holmgren. Han gör ett jättearbete där ute på. Det är nummer 7, Thomas von Hesen. Den nya stora talangen i tysk fotboll. Och mycket löpstärk. Men här möter han en jämnbördig motståndare i Robert. Och Wernersson. Wernersson som är väldigt likt ut och fångar bollen. Horst
Strobergs har gjort 24 mål i den västtyska ligan och leder skytteligan klart med den noteringen. Men ingen har gjort fler mål än IFK Göteborgs Torbjörn Nilsson i UEFA-cupen. Han har slagit in 8 stycken. Strobergs har gjort 5 för Hamburg. Lika många som förresten den här från Hesen som i sin fall pratar om. Idag är de mållösa än så länge. Publiken börjar också bli mer och mer mållös. Lenn Strömberg väntar på Torbjörn och gör rätt i det. Jerry Karlsson, Tord Holmgren som visar den bollen ut till Lenn Strömberg. Ja, det är förvånansvärt hur bra det här stressen vi pratar om från Blåvitts sida klaffar. Det är mycket av styrkan i Göteborgs spel att man uppträder som ett lag helt enkelt. Det är alltid mycket folk på flera platser. Ingen offside, men bollen ramlar ut över kortlinjen som gör det. Det är också det som gör Hamburg i det här fallet så konfunderade. Man klarar av en motståndare och så plötsligt dyker det upp en ny eller två nya. Och det förtar helt enkelt Hamburgs spel. Man har inget direkt motmedel mot det. Man försöker alltså här med långa bollar att hitta på något nytt. Spelare sett så bluffande rutinerat ur många svåra situationer. Man måste konstatera här att det är fantastiskt bara att laget har tagit sig fram till den här finalen. För vi har ju inte samma förutsättningar till spel på vinterhalvåret som de här andra länderna. Och sedan har vi ju inte alls samma förutsättningar när det gäller att värva spelare, att köpa spelare, att skaffa ett lag. Ja, exakt. Det är ju det som är det förundliga i situationen. Och tyvärr så befarar vi nu att det här ska bli ännu värre för de här succéerna. Att vi med andra ord får en hel del, och det har vi haft redan som sagt från utlandet med penningstena blomböcker. Ja, det är tvegat att vinna en så här succé. Ja, det är det verkligen. Det är inte utan en viss oro man ser på framtiden för Göteborg. Det talas om att 5 spelare har proffshandel. Ja, vi har haft förfrågningar på cirka 5 man, ja. Karlsson till broder Jerry till Fredriksson. Ja, det är bra. Conny Karlsson, Tommy Holmgren, Jerry Karlsson. Så mycket de vågar, ser ni det, göteborgarna? De tar initiativ. Som Stig Fredriksson där. Det är alltså närmast otroligt. Ja, han blir spelare klart irriterad. Vi ser hur honom är helt onödigt. Dra en full till Fredriksson. Man kommer inte under full med Blåvitts präktighet. Och det är just det som självförtroendet lyser igenom. Att man vågar hålla bollen. Vågar lite på svåra saker. Tommy Holmgren och Corneliusson vräker sig fram. Där har vi en spelare som har kommit oerhört starkt den här säsongen. Ja. Framförallt under det här UEFA-äventyret ska vi väl säga, från september månad i fjol. Då är ju faktiskt Dan som regel satt på bänken medan Håkan Tandberg spelade. Men idag är situationen som vi vet tvärtom. Och Dan har därmed fått sig själv personen som har gjort honom till en mycket duktig center här. Med 6 raka mål alltså bakom sig. 4 i cupen, semifinalen mot Halmstad. Han slutar också 4-0. Det är Tord Holmgren som kan få ett gult kort där om det vill till. Men domaren är inte snabb med korten. Torbjörn Nilsson, 2-0 till Göteborg. Och nu frågar vi om locket ligger på eller ej. Det här, vi ser mycket bekymrade handbollsspelare som vi förstår. Det är faktiskt med en del tur som Torbjörn får den bollen. Jag tror det är Jerry Karlsson som på mittfältet bryter. Och så ser vi Torbjörn här gå ända upp i deras straffområde och lugnt rulla in bollen i helt rätt hörn, det vill säga det bortre. Mycket tjugligt och ett litet bevis på Torbjörns storhet. Det är bra gjort att de slutar 60 meter på rutt och har skärpan kvar. Jag kan tala om för er att nu reser sig minst 5, 6, kanske 10 000 åskådare upp och gick härifrån. De tror inte det är sant. Robert är där. Men det är fler som är där. Det är Fredriksson till exempel. Robert försvar ska vi inte glömma bort i all
målglädjen här. Han har spelat verkligen starkt här och lämnat ytterst få chanser till Hamburgs anfall. I 16:e minuten av andra halvlek. 2-0. Torbjörn Nilsson. Och nu är de där igen. Göteborgare. Torbjörn springer på nytt. Får hjälp och det behövde han nog. Ute till höger. Så han bör göra 4 mål för att vinna UEFA-cupen. Exakt. Skulle det nu bli 3-2 till exempel så är det blåvitt som går vidare. 3-2 för Hamburg. Det finns ett fok för en viss glädje för den där härjan. Ja, vi ser här hur Göteborgs supporter som bildar några små klickar i det stora publikhavet verkligen lever upp. Medan däremot Hamburgs flaggor har stoppat ner i byxfickan just nu. Ja, om man inte eldar upp dem. För det händer också här runt omkring. Man har tänt eld på ett par tre Hamburgflaggor. Ja, hamburgarna börjar ta för sig lite onödigt i närkamperna i mittsumöret. Och Corneliusson såg ju minut ligga ner. Torbjörn igen. Och Corneliusson linkar nu av planen. Frågan är om han kan spela mer i den här matchen. Det var en sammanstötning om jag tog det rätt här. Som förmodligen har han fått ett knä i låret. Den så kallade lårkaken. Ja, strålande bra. Såg ni så fint han kom. Glenn Schiller. Är det Ruben? Ja, det är Ruben, ja. Ja, starkt. Precis när vi väntade på ett sånt där bananlinlägg så kom Ruben och tog bollen. Och det är för Göteborgs inkast. Dan Corneliusson. Tar som hand. Han gjorde 1-0. Ulf Lindenberg är läkaren. Han ser till att han är igång igen. Torbjörn Nilsson är förstås igång. Svingar sig förbi. Oj, och det är straffar. Ja. Det är straffar. Torbjörn Nilsson tränger sig förbi på högerkanten. Och backen som kommer efter klipper till och visst är det straff. Ja, ja. Då står det under pris. Han drar först en motståndare och innan den här situationen. Och har fräckheten att gå innanför ytterligare nummer 3 är det väl här, ja. Vremajer. Vremajer. Som bara de räcker och slår Torbjörn. Helt klart straff. Stig Fredriksson har slagit straffar i UEFA-cupen. 4 stycken. Samtliga 4 har gått in i målvaktens högra övre hörn. Just det. Han brukar normalt lägga dem där och... Jag kan också nämna att efter de 4 så har han missat den. Då sköt han i vänster va? Ja, han ville ändra för en gång skull. Vi hoppas han håller sig till den gamla vanan här. Och slår bollen i mål. 5:e försöket vid UEFA-cupen för Stig Fredriksson. Och där sitter den i övre högra hörn. Det är mycket bra. Nu kan vi börja prata om en präktig sensation skulle jag vilja ta till de orden. Det här tror jag ingen hade förutsett. Inte ens vi här eller någon övrig så kallad expert. Att Blåvitt ska göra 3 mål på detta Hamburg i detta Folkparkstadion, det är liksom lite för mycket av det goda. Ja, men låt oss vara glada. Nej, det kan inte bli för mycket av det goda. Nej. De får gärna göra 4 mål också. Det här är enormt. Stig Fredriksson och målvakten, ja han går undan. Den sitter ju nästan mitt i målet. Ja. Målvakten hade studerat de tidigare UEFA-straffarna från herr Fredrikssons fot och kastade sig snabbt utåt höger. Satt bollen i mitten. Det innebär faktiskt att denne Fredriksson är näst bästa målskytt i Göteborgskamraten under det här UEFA-cup-äventyret. Med 5 straffmål. Torbjörn Nilsson har nu gjort 9 mål i denna UEFA-cup. Och besvikna Hamburg-supporter går hem och försöker glömma det här så fort som möjligt. Jag tycker de ska komma ihåg det. Kommer ihåg det för IFK Göteborgs skull. Dan Corneliusson byts ut alldeles strax. Håkan Sandberg har klätt om och är beredd att hoppa in. Ja, det är fantastiskt och dessutom att de här killarna, många av dem väldigt unga, vi har en medelålder på 23,5 år ungefär, kan hålla sig så lugna även i framgången i den här häxkistan.
Vi ser exempel gång på gång. Man rutinerar typ Glenn Schiller där. Väntar på motståndaren, slår bollen på honom för att få eget inkast. Dessutom får tiden att gå lite grann. Till det här bytet. Roligt att se. Håkan Sandberg. Och Dan Corneliusson. Går av planen efter att ha gjort en storartad insats. Inte minst. Kommer vi ihåg 1-0-målet. Det som han pangade upp i nättaket. Början till slutet för Hamburg. Så nu ska Hamburg här på 20 minuter. Göra 5 mål för att vinna UEFA-cupen. Jag tror faktiskt att vi kan om möjligt slappa av lite grann. Slappna av. Det är inte alls mycket som tyder på. Om vi tänker tillbaka så har de inte haft någon riktigt vass målkänsla hittills på matchen. Och det kan mycket till. Göteborgarna är oerhört alerta och pigga i steget. Uppmuntrade av framgång. Det här är ju lite av idrottens magi. Att laget som det går dåligt för går det extra tungt för om man blir trött. När det går emot. Medan man blir hur pigg som helst och kan springa hur länge som helst. Exakt. Det syns väldigt tydligt. En av svensk fotbolls största segrar genom tiderna. Det är ingen tvekan om det. Det är absolut inga överord. Håkan Sandberg har kommit in. Kommer inte ända fram den gången. På benet emellan. Och nu fick vi ett bevis då för att det inte är sådär oerhört svårt att störa. Han började med bara. Tog ju nu som 2-0-mål var ett klart bevis för det också. Kallt. Där kom bananinlägget. Och där kom Robert. Och där kom Hartig. Och där kom bollen strax utan. Hartig är Hartig. Ja, det gör faktiskt... Vad heter han nu? Roberts. En mycket bra sak som vi ser där. Han nickar ner bollen för Hartwig. Som tvekar något. Han får den högt som vi ser också. Tar ner den på bröstet. Men missar från detta nära håll. Det är den klart vassaste målchansen för Hamburg i den här matchen. Ytterligare ett bevis då för idrottens psykologi. När det går emot. Så går det emot ordentligt. Och när det är framgång. Ja, då är det det. Riktigt ordentligt. Som för Göteborgs del i den här matchen. Ruben Svensson måste vi nämna här. Han gör jättearbete mot Robers. Och gång på gång är han uppe över Robers och nickar bort bollen. Och det hade vi väl knappt väntat. Inget ont sagt om Glenn Hussein, men vi har inte saknat honom sen han var tvungen att gå av efter 15 minuter. Nej. Tommy Holmgren. Ny kontring. Och fint långt inlägg. Ja, mycket bra inlägg. Återigen tog Tobbe Nilsson fram och så när går bollen fram. Återigen ser vi lite slapphet i Hamburgs försvar. Den här gången är det Jürgen Grå, nya stoppen, som helt enkelt spelar bollen på Tommy Holmgren i ett livsfarligt läge som öppnar för kontring. Det är något av en försvarares största synd att inte se till att en boll går fram i det läget när man är nästan sista ut på. Hörna, Göteborg. Glenn Strömberg kommer inte åt. Robers då. Oj, vilka ytor. Missförstånd i Hamburgs försvar. Men det var en man som blev kvar. Ja, nu är det Torbjörn Nilsson. Ska vi se om rycket kommer den här gången. Nej, det blev en Hamburgsspelare för mycket mot Torbjörn. Ja, det är ytliga missförstånd i Hamburgsförsvaret. Ja, det är inte mycket som stämmer. Alla går upp för att ställa blåvittspelare offside, men Libron, Hieronymus backar. Och det kommer plus 3-4 blåvita mot en Hamburgsspelare i öppningsskedet av det anfallet. Och vi ser nu klart och tydligt hur Hamburgsspelare har tappat modet helt. Det är förståeligt som vi alla förstår. Och pass på pass går helt fel här nu.
Också roligt att konstatera tycker jag är att Blåvitt inte på något vis har lagt sig in så att man leder. Att spela tillbaka till målvakt och sådana här som man ofta ser på ett lag som leder. Och det har man inte gjort, utan man fortsätter sitt eget spel högt uppe på plan. Precis i det ögonblicket spelar Conny Karlsson naturligtvis tillbaka till målvakten. Conny Karlsson, lyftning mot Torbjörn Nilsson. Och prislappen på Torbjörn Nilsson. Ja, den är inte mindre efter den här matchen, det är helt klart. Ja, Ruben Svensson tar helt gadden ur ordet som vi hör, och nu hör vi publikens burop. 1-0, bara det. Att man har tyckt att det här, tänk om det håller, tänk om det kan bli 1-1 eller om de bara förlorar med 2-1. Ja. Och nu står det 3-0. Så har jag faktiskt suttit nu under hela här UEFA-äventyret, och jag tror många med mig att nu räcker det nog inte längre. Den känslan har man. Och bland annat Valencia borta när vi också hamnade i underläge, men det här laget reser alltså på så är mycket giftigt framåt trots eventuella motgångar. Ingen tvekan, vi får erkänna att IFK Göteborg är så här bra. Ett av Europas bästa klubblag. Ja, om vinner man en UEFA-cup då är det utan tvivel så. Dessutom sättet utan att förlora en enda match. Det är fantastiskt. Verkligen. Torbjörn Nilsson. En jättepassning från Jerry Karlsson. Vad händer nu då? In med bollen till Håkan Sandberg var meningen. Så kommer Tord Holmgren och vinner närkampen förstås. Torbjörn Nilsson. Vilket konstnummer. Sandberg och Glenn Strömberg. Där är det ytterst nära 4-0 som vi ser. Och Blåvitt klär verkligen av Hamburg skulle jag vilja säga. Gång på gång kommer man fram här. Det är paradanfall. Paradanfall, exakt. Det är synd att Glenn inte håller in något, men det är samtidigt en bra räddning av Stein. Kallt har gjort illa. Han har ju en spricka i tån. Och det där förvärrar det säkert där. Anfall. Ja, fantastiskt. Och vi måste ju nu säga att det med fog kan vi säga 3-0 är inte för mycket i den här matchen, om vi utan att vara för Prominesiskt ännu så fått nära 4-0 här på gången. Ja, trots att Hamburg då har trillat boll fram och tillbaka och mycket i sidled, så är det Göteborgskamraterna som plockar fram målchansen. Ja, det. Det var Hartvig här, strax framför Wernersson som hade en jättechans. Så det är Bastrup där. Men där kan man väl knappast utnämna till en jättekamp. Beckenbauer är inte det där, utan där är Hidien. Nu kommer in i ett mycket tacksamt läge. 0-3. Och mindre än 15 minuter kvar att spela. Offside. Vinkat för offside på Håkan Sandberg i mitten här. Däremot Tord Holmgren som hade fått den bollen. Det är inte offside, men det är rätt för vinkeln. Och låta. Var ska ni ställa UEFA-pokalen nu då? Det finns många platser. Den ska nog gå runt lite grann ska jag kunna tänka mig. 15 kilo tung, 80 centimeter hög. Ska delas ut om 10 minuter. Här kommer han. Nummer 14 då. Peter Gideon. Vad han nu ska kunna göra åt det här. En annan stor skillnad lagen emellan som jag tycker jag ska påpeka är att medan i Göteborg har många så kallade speluppläggare har ett lag som spelar boll sinsemellan och med ständigt nya uppdykande spelare. Så Hamburg däremot är mycket beroende av att Karl Maggas bland annat sköter om spelet på mittfältet, ligger bakom attacken och tar de bort ur matchen, vilket har varit fallet idag här bland annat, då är många gånger ett sånt lag mer. Kallt klockades ju av banan nu, 15 minuter före slutet. På grund av en skada då. Men redan dessförinnan var han ju mer eller mindre bortplockad ur spelet efter en fin inledning.
och Magath har vi nästan sett något. Nej, han trippar omkring och åstadkommer inte alls mycket. Man ser att han kan mycket fotboll, men det är möjligt att han har fått en knäck här idag. Han vågar inte göra saker som han normalt är beredd att se från det hållet. Det vill säga hålla i bollen och slå fina passningar. Han är ju västtyska landslaget speluppläggare. Och det västtyska landslaget är, som ni vet, stor VM-favorit bredvid, eller jämtidigt med Brasilien. En annan rolig sak att iakttaga nu är att flera fotografer har bytt mål. Vid landsinglingen så var det en storm ner till blåvitt mål i det här fallet av de flesta fotograferna. Möjligtvis några svenska undantagna. Nu är fördelningen mera jämn vad vi kan se här uppifrån. Ja, det är en klar övervikt när det gäller fotografer bakom Hamburg-målet nu där. Det kanske är... Hamburg, som är ett av Europas starkaste hemmalag, som har vänt den ena UEFA-cupmatchen efter den andra efter förlust borta och vunnit klart hemma, som mot Radnički i semifinalen till exempel med 5-5. Och nu visslas laget ut. Det är lag som inte har förlorat i Bundesliga sedan den 16 januari. Som egentligen aldrig förlorar hemma. Glenn Strömberg i ny match mot Grå. Här är den nya idén. Han har kommit in istället för Kall. Så får nu Karlsson en väldig. Går till anfall faktiskt. Och får en jättesmäll av Hidien. Han reser sig upp och springer tillbaka som om ingenting har hänt. Världen kommer att säga om det här. Ja, det är naturligtvis en stor sensation i många ögon och sättet det sker på. Vi ser här gång på gång hur blåvita spelarna retfullt enkelt plockar av Hamburgspelarna bollen, kan man kalla det. Till synes nästan utan ansträngning. Det är som man verkligen tittar upp lite extra här. Andra gången någonsin alltså ett svenskt klubblag i en Europafinal. Malmö FF var först 1979 i Europacupen, förlorade till Nottingham Forest med 1-0 och fick Svenska Bladet Dagbladets bragdmedalj för det. Just det. Ja, vi ska väl inte utnämna dem här till det, men visst kan vi väl med en hel del fokus påstå att även det här är en bragd av en större slag, det är helt klart. Så att ni kommer med i debatten när det handlar om Svenska Dagbladets bragdmedalj som får honom. Den saken är helt klar. Hartwig, den farligaste handbollsspelaren. Han kommer inte fram den gången heller. Han stupar här på Conny Karlsson igen. Conny har gjort ett jättearbete. Han är den som är klart sammanhållande kraften bak i ett mycket bra försvar. Och är också den spelaren som alltid kommer bakifrån och täcker upp när det ser som farligast ut. Och några dumma efterslängar. Det var Magath som mejade ner Stig Fredriksson när bollen var på annat håll. Frispark, Courtney, en utomordentlig domare, upptäckte det också. Cirka 8 minuter kvar nu. Ja, det är otroligt hur de spelar i Göteborg. På bortaplan, ja, det... så leker de med Hamburg. Det är fräckt. Mycket fräckt och man vågar sig på saker här som man inte är van att se från något lag. Framförallt inte från någon på en bortaplan. Här kommer Strömberg springande. Och Hamburgförsvaret är så pressat. Tord Holmgren rusar i ryggen och så är det en stängning där. Fortsätt spela, säger domaren. Idén. Långt inlägg mot Robers igen, omgiven av idel blåvita. Göteborgarna reder ut det där ganska enkelt och spelar ju ett lagspel på ett helt annat sätt än vad Hamburg gör.
Ja, just det. Man ser till att man gör det lätt för sin kompis. Det vill säga man löper väldeliga på fria ytor och ser till att man är beredd på passning hela tiden. Hjälper varandra på ett helt annat sätt än vad han då gör. Det här bolltrillandet han då håller på med och gjort större delen av matchen är hyggligt trevligt att se på, vill jag säga. Men det är inte så vidare effektivt. Man saknar explosiviteten i form av snabbhet. Och så bryter göteborgarna igen högt uppe. Och kommer stormande in på Håkestenivå. Och dessutom försvarare i det här fallet Ruben Svensson. Det är mycket också hemligheten bakom den här framgången. Att man orkar, vågar gå fram ända längst fram i anfallslinjen. Det är inte så vanligt att så många spelare gör som det bakre försvaret. Thomas Wernersson. Stig Fredriksson. Det är snart att räkna upp namn. Snart dags att räkna upp namnet på alla hjältarna. Nu ska vi se då. Det går som det brukar göra när han börjar komma till anfall. Magas försöker sig på att pricka mål. Passning av Bastrum. Det var inget dåligt läge, men det var ett ganska dåligt skott. Man kan ju också fråga sig, en intressant fråga tycker jag i det här sammanhanget, är hur stilbildande den här fotbollen kommer att bli nu. För det är utan tvekan så att många lag och tränare kommer att ta sig en ordentlig tankeställare och försöka att kopiera en del av det här som har gjort Göteborg så här bra. Det är lite nytt det här med att man flyttar upp laget och krymper spelytorna för motståndarna på det här sättet så högt upp på plan. Man kan väl säga att ni har förädlat den stil som Malmö FF hade när de gick till Europacupen. Ja, det stämmer. Dessutom händer det ju lite grann framåt som vi ser, och det gör ju det hela väldigt roligt. Ja, ni har de riktiga spjutspetsar och bollhållare där fram som kanske Malmö saknar. Fem minuter kvar. Dålig svensk fotbollsstad minsann. 2-2 i landskampen hemma mot DDR. Det är också ett mycket fint fotbollsland. Och det är utan IFK Göteborgs inplan. För här finns det en hel del för Lars Laban Arnason att hämta, kan jag tänka mig. Jo, ganska så säkert. Det har ju talats om att en 4-5 man bör väl komma i anmärkning här minst ifrån Göteborgs lag. Så att det är verkligen roligt, som vi också har sagt och du säger om, även för svensk fotboll det här, för det gör ett erkännande även det. Mastrup skjuter och Wernersson slår undan till hörn. Ja, bollen tog på en Göteborgsspelare så det blev lite frädigt skruv på den. Den drog sig ifrån Wernersson hela tiden. Annars är väl Lars Mastrup dansken en av de få Hamburgsspelare som ska ha någorlunda godkänt, som vi ska kalla det då. Ja, han försöker åtminstone sätta fart i djupled. Ja, det hände någonting. Annars har det varit förfärligt mycket tidligt spel. Ja, det har det varit. Och det är ingen direkt man kan ta fram som någon större spelare. Möjligtvis den här nummer 6, Jimmy Hartvig, som trots allt har varit med och åstadkommit lite farligheter. Ja, det är bra. Det är dags igen. Glenn Strömberg, så fin som man bara kan bli. Ett larvar Glenn, förmodligen lite tyngd av stundens allvar. Han är helt fri på Hamburgs planhalva och ser att målvakten står ute i straffområdet och försöker lyfta bollen men får snedträff. Lite, ska vi kalla det orutinerat, det kanske är fel ord, men ändå hade han gott om tid att göra någonting annat än. Märker du att det kunde ha varit 4-0 och 5-0? Absolut. Det är gång på gång hyperfarligt. Det var en gång till där som det är så nära Torbjörn i det här fallet kommer fri. Bastrup igång igen. Och så kommer Tor Holmgren. De är ju lysande effektiva också i sitt, inte allt för uppseendeväckande spelsätt, men som sagt var, effektivt är det. Där är han igen. Sparkar undan.
en sån där mardrömsmotståndare. Ja, exakt. Det måste vara hemskt att möta Thor på det här humöret med sin styrka. Och framförallt är det väldigt viktigt för ett lag att ha ett antal spelare som jobbar i det tysta, kan vi kalla det. Som inte märks allt för mycket, men som ständigt är där. Som kommer igen och kommer igen. Ja. Och värdefullt med olika spelartyper som vi förstår i ett lag. Och blandar ihop dem och får dem att fungera tillsammans. Som Göteborg har gjort här, är det tydligt på stor styrka. Ja, hur mycket ska man ge Sven-Göran Eriksson i det här sammanhanget? Han ska givetvis ha den allra största elogen och berömmet. Han har medvetet sedan han kom till Göteborg jobbat på det här. Jag tror att även han inte ens har drömt om att det skulle gå så här bra. Men det ligger faktiskt tanke och idé bakom allt det här. Torbjörn Nilsson. Och där kommer låten. Det är ju så otroligt här. Torbjörn Nilsson, den är ljuvliga fotbollsspelare. Han springer helt enkelt ifrån Hieronymus i det här fallet. Och ser även han att målvakten är en bit ute och försöker få en svår sak efter en så lång rush. Och bollen går cirka en halv meter över och hamnar på burtaket. Och nu kan vi med fog påstå att 3-0 är för lite i den här matchen. Vi skulle kunna ha gjort ytterligare än 2-3 mål faktiskt här. Man förstår samtidigt att trötthet och liknande gör att det blir lite oskärpa i ett läge när man leder med 3-0. Och visst har det blivit en kolossal oskärpa i Hamburgslaget efter 3-0. Ja, men helt enkelt deprimerade ska vi säga. Man, som du sa, man orkar inte nu. Det känns säkert väldigt tunga benen på Hamburgsspelaren. Av de 60 000 som var här från början så återstår det väl 40 000 ungefär. Och ser på Bastrup som skjuter på nytt. Och Thomas Wernersson får ännu en gång visa vilken fin målvakt han är. Landslagets reservmålvakt efter Ravelli. Torbjörn Nilsson. Erke Engel. Och nu är änglarna i sjunde himlen. Ja, verkligen. Vi ser, klockan står faktiskt på full tid nu, så att man gör inget tecken än så länge att blåsa av. Och det är skönt att sitta så lugnt som vi kan göra här nu och veta att det här är klart sedan en längre tid. Underbart. Vi sitter med armarna i kors och mjukt. Ja, det gör vi verkligen. 3 minuter kvar visade klockan som ni såg i bild nyss. Hejaklacken sjunger den norska visan Seien i vår. Och visst är den det. Då är det låt för domaren. Det var det inte 87 utan 89 minuter. Och en minut kvar vid det tillfället. Nu måste det för oss. 3-0 till IFK Göteborg. Dan Corneliusson 1-0. Torbjörn Nilsson som springer igenom och gör 2-0. Och som sedan springer igenom och fäll. Och då slår Stig Fredriksson in 3-0. Och sen skulle ju Glenn Strömberg gjort 4-0 och Torbjörn Nilsson 5-0. Och Glenn Strömberg igen 6-0. Så egentligen är det ju så gräsligt att det bara blir 3. Ja, det kan man gott säga. Men vi förlåter dem så gärna här, och jag tror säkert ni framför apparaterna håller med oss. Utan att ta allt för stora ord i min mun så är jag naturligtvis djuprörd över de här killarnas insats. Det är något av en stor dragd att på det här sättet genomföra en match och betvinga ett så starkt lag som Hamburg. Liksom Göteborg har betvingat Valencia, Kaiserslautern och så vidare. Och den buckla vi ser i bild är absolut, är det något lag som har gjort sig förtjänt av den i denna UEFA-cup så är det vinnarna, och det känns skönt att konstatera. Helt enormt. Vi ska vara med om prisutdelningen också naturligtvis. Hjärtliga lyckönskningar till IFK Göteborg för UEFA-pokalsegen. Visar man på Hamburgs tavla. Och det var väl en snygg gest också ifrån arrangerande Hamburgs sida. Hur firar ni nu det här? Vi har beställt. Inte för att vi räknade med det, men det var med i planeringen. Så det blir en middag ihop med spelarfruar, fästmör och övriga supporter som har rest med oss ner i Fartestug här. Och vi har beställt middag för dem helt enkelt på vårt hotell efteråt. Så att där ska vi fira det. Och charterflyget går inte alldeles för tidigt i morgon. Vi har satt det till lunchtid med tanke på det här, ja. Lyckliga Ängla supporters, och innan vi lämnar till magasinet så ska vi nog vara med om den där UEFA-pokal utlämningen tycker jag. Det vore ju tråkigt att missa den. Spelarna gör sig beredda och tågar iväg bort mot
världsklassmästaren, kassören i UEFA, Lucien Schmidlin från Schweiz. Och så blir det ett ärevarv. Göteborgarna tar emot hyllningarna ifrån den nu mycket sportsliga, under hela matchen tycker jag, sportsliga, fast något chockade Hamburg-publiken. Som applåderar göteborgarna och busvisslar åt den egna. Och så den nya ordföranden i Göteborgskamraten. Mannen i bild är Gunnar Larsson, vår nyvalda ordförande, som givetvis har fått en pangstart på sin karriär som vi kallar det, storklubbsledare. Vad betyder det ekonomiskt? Det betyder väldigt mycket. Vi har kunnat sanera vår ekonomi, som alla förstår, väsentligt på grund av det här. Och inte minst för framtiden. Nu har vi ett namn och ett spel som bojar för att vi kommer att få många, många inbjudningar till turneringar och liknande över Europa. Och därigenom kunna tjäna pengar. Och samtidigt, som vi sa tidigare, så är det lite tveeggat. Ni kan alltså förlora en 4-5 spelare på det här. Risken är stor, och framförallt efter den här succén idag. Det är riktigt. Vi har tyvärr små medel i Sverige idag, även om vi nu som sagt tjänar en del pengar på det här, att bjuda emot med tanke på skattelagar och liknande när proffsklubbarna kommer. Och nu är det dags för överlämnandet till Conny Karlsson av UEFA-pokalen. Och som sagt var, det är kassören i UEFA, Europeiska fotbollsunionen, som lämnar över den här fina bucklan till Conny Karlsson, en av många stora, denna fantastiska fotbollsspelare. Ja, det är en underbar syn för oss svenskar och för oss i Göteborg. Fantastiskt. Och att utnämna några spelare över de andra, vi har nämnt några under sändningens lopp, och det tycker jag räcker. Det här är en lagtriumf, och ingen har varit dåligt, men väldigt många, eller alla skulle vi väl säga, enormt bra idag. Och sedan får ni själva konstatera och känna efter om ni tycker att det här är svensk fotbolls finaste ögonblick någonsin. Ja, det är väl inte bättre än olympiska guldmedaljer 1948. Men är det kanske lika fint som VM-finalen 1958? Ja, som sagt, det får ni erkänna eller ta reda på och känna efter själva. Nu lämnar vi över till magasinet efter denna klang- och jubelföreställning.
Woohoo!